Cecilia Skingsley, du har precis hållit ett tal om hur penningpolitiken kan se ut när coronakrisen är över. Hur ska Riksbanken se till att penningpolitiken även i framtiden har utrymme för att motverka recessioner och ökad arbetslöshet? Alltså penningpolitik är ett väldigt kraftfullt verktyg för att motverka att arbetslösheten drar iväg under en lågkonjunktur. Men för att man ska kunna använda reporäntan, som ju, tycker jag, är vårt allra viktigaste verktyg, så krävs det att det finns, så att säga, lite att ta av reporäntan, det vill säga att man kan sänka den från en nivå ner till en mycket lägre nivå. Och för att klara det så måste vi ha en viss inflation, därför att det påverkar nämligen vilken styrränta som centralbanken börjar på. Så att min tal har handlat om betydelsen av att vi håller i inflationsmålet på 2% och på vilket sätt det då kan ge, med räntesänkningen när det behövs, ett gott bidrag till att stabilisera ekonomin i dåliga tider. Det finns ju de som anser att inflationsmålet har spelat ut sin roll. Vad säger du om det? Ja, inflationsmålen kom ju till från 90-talet och framåt i rätt många länder, inklusive Sverige, därför att man ville få bukt med att det var problem med för hög inflation och den svängde rätt mycket, och det där var dåligt för ekonomins förmåga att fungera. Nu när inflationen är på den lägre sidan så är det faktiskt lika viktigt att den inte biter sig fast på för låga nivåer. Risken är till exempelvis att man får en rent deflationsekonomi med allmänt fallande priser, och det är oerhört svårt att komma ur. Men även en lite för låg inflation från 2%-målet är problematisk, just eftersom man behöver ha inflation för att kunna ha lite nominella räntor att så att säga sänka när man behöver stimulera. Du är ju van vid att tala inför publik som befinner sig i samma rum som du. Hur är det att hålla ett sånt här tal där publiken sitter framför sina skärmar i sina hem istället? Ja, det är ju förstås så att det är mycket roligare att träffa människor och diskutera de här frågorna. Samtidigt så är ju fördelen med tekniken att väldigt, väldigt många fler människor kan ju också lyssna och ställa frågor via chattfunktion och liknande. Men jag hoppas nog som alla andra att vi så småningom kommer igenom den här pandemin och kan börja umgås igen och diskutera och se varandra.